Om du har PowerPoint installerat på en dator med Windows, då finns det ett superenkelt och smidigt sätt att göra små skärminspelningar. Då börjar man gå till fliken Infoga. Och långt ut i kanten finns knappen för skärminspelning. När jag klickar på den knappen så ser det ut som om PowerPoint försvinner. Och istället så får jag den här lilla rutan här uppe som ska styra inspelningen. Genom att välja att markera eller markera av så kan jag tala om ifall jag vill spela in min muspekare. Och jag kan välja om jag vill spela in ljud till min skärminspelning. Och sen så kan jag gå in och styra på min dator vad jag vill ha för någonting synligt på skärmen. Och sedan gäller det bara att markera område för inspelningen. Jag klickar här. Och så ritar jag en ruta runt det som jag vill spela in. Den biten vill jag spela in. Och så klickar jag på inspelningsknappen. Blir du som jag överlycklig när du ser en blåsippa? I naturens kalender kan du se andras naturobservationer. Och du kan också via fliken rapportera in din egen naturobservation. Och på så vis hjälpa andra och forskare med att se hur växter och djur sprider sig över landet. När jag är färdig går jag upp i kanten här och så klickar jag på stoppknappen. Och då kommer jag tillbaka in i PowerPoint. Och här ligger min skärminspelning som en film mitt på sidan. Och om jag är helt nöjd nu så finns det ett supersnabbt och enkelt sätt att hantera det på. Jag bara högerklickar på min skärminspelning och så väljer jag att jag vill spara media som. Och så väljer jag var den ska sparas någonstans och skriver ett namn för den. Och där har jag den filmen sparad och klar. Men det här är ju PowerPoint och det innebär att jag har tillgång till alla verktyg som finns i PowerPoint. Ett av mina favoritverktyg just när det gäller filmer som är inbäddade, det är om jag klickar på filmen så den är markerad och går upp på uppspelning. Så finns nämligen här en möjlighet att trimma infogad video. Då får jag som du ser upp en tidslinje här och under tidslinjen så kan jag lyssna på min inspelning. Och jag vet ju att jag någonstans i slutet började prata om hur jag stoppar inspelningen. Jag tror det kommer här någonstans. Ja, precis. Där började jag prata om att jag stoppar inspelningen. Så denna biten vill jag ju inte ha med. Och då bara flyttar jag den här röda markören. Så att jag tar bort den biten som ligger efter. Där någonstans tror jag blir bra. Och så okejar jag det. Och då har jag kortat filmen och tagit bort det som inte skulle vara med i slutet. Jag skulle också vilja att man hela tiden tydligt och klart ser adressen till sidan jag är inne på. Så jag tar och gör den här sidan lite mindre och så infogar jag en textruta och klistrar in adressen. Lite större kan den få vara. Och när jag nu ändå håller på så tänker jag att jag kan också gå in och välja en annan design så att det syns att det är vår. Så där till exempel. I och med att jag nu har gjort förändringar som så att säga är gjorda i själva PowerPoint-bilden så funkar det inte längre att bara exportera media med ett högerklick. Utan istället får jag använda PowerPoints egen funktion för att exportera film. Så jag går upp till arkiv och väljer exportera och skapa en video. Och här behöver jag faktiskt inte ändra några som helst inställningar utan jag bara klickar på skapa video. Och så talar jag om vad den ska heta och var den ska ligga. Och det som händer nu det är att PowerPoint räknar om det här till en film som också innehåller den trimning jag gjorde, den bakgrund jag la till och den texten jag la in. Och nu börjar du kanske tänka att man kanske skulle kunna kombinera det här med fler funktioner i PowerPoint. Och det går alldeles utmärkt. Du kan även jobba med röstinspelningen, med spela in bildspel och kombinera det med en film. Eller jobba med animeringar eller lägga till extra texter. Möjligheterna är oändliga.
Lycka till med dina skärminspelningar.